Jag trodde mitt rövhål var rent. Oh, så är det reklam. Men jag hade tydligen fel. Med nya Sälla kan du bli klinisk ren utan tonkelbär i röven. 9 av 10 rövtorkare rekommenderar detta. Det är ju som vilket toalettpapper som helst. Vänta nu lite. Du spelade alla de personerna. Hur kunde du byta om så snabbt? Det är min superkraft. Men det är inte allt. Jag är även... Du, jag är ett schizo som pratar med en kamera. Köp Sälla.